morgon alla. För er som inte känner mig så heter jag Else-Marie Karlbecke. Finns i Gävle, men oftast i Alvik på GF. Jobbar där som koordinator för bildning. Och jag ska inleda bara kort den här morgonen tillsammans. Vi har inlett en resa tillsammans i måndags. Och vi fick en del introduktioner på de här fyra viktiga orden som GF arbetar efter. Följa, möta, lära och tjäna. Och sen har vi fått jättemycket input från olika håll på olika delar av de här orden. Satt säkert igång en massa tankar i oss. Vi har mötts, vi har stött och blött en del av de här inläggen. Vi har mötts i gudstjänst och vi har mötts i seminarier. Vi har fått lyssna på varandra. Och när vi lyssnar på den andra på riktigt, då händer ju någonting med oss, det vet vi. Vi är inte de samma idag som när vi kom i måndags. Du har troligen fått höra en massa livsberättelser och kanske arbetslivserfarenheter. Kanske sånt som du kan direkt ta med dig hem i ditt arbete och föra vidare i ditt arbetslag eller i din region med andra som jobbar som du i GF. Och fortsätta bearbeta och reflektera över det som ni har hört här och som har tagit tag i er. För att också sprida det till fler. Jag tänker att det är vår viktigaste uppgift nu när vi åker härifrån senare idag. Att sprida och bearbeta upplevelserna tillsammans med andra. I måndags pratade Elaine om det här med det gemensamma lärandet som ger gemensam förståelse. Att vi med uthålligt fokus på vision, uppgift och relation tillsammans formar kyrkans självbild. Tillsammans formar kyrkans självbild. Och hur kan vi fortsätta den här resan tillsammans i GF? När fortbildningskommittén för de tre bildarsamfunden funderade över hur man skulle börja det nya GF och planerade för det, så dök upp en idé om medarbetarlyftet. Ett lyft av kunskap, men inte minst att stärka vår gemenskap och att vi går framåt tillsammans i GF. Vi ska skapa gemensamma bilder av vad vi är för någonting genom medarbetarlyftet. Kyrkans ledning avsatte en rejäl ekonomisk resurs för att kunna genomföra det här. Så vi har en hel del pengar till vårt förfogande. Och de vill också att så många som möjligt av oss går med i det här. Möts i smågrupper, delar erfarenheter och växer tillsammans i vår uppgift och i vår roll som kristna. Hela året som kommer är det tänkt. Och det ska ni få höra mer om. Vi har en bild på syftet rent formellt. Vad det står i alla papper i de här informationsbladen, nyhetsbreven som har kommit. Tre stycken. Så kan ni ju läsa mer. Det finns på hemsidan. Men här står det övergripande syftet som jag har beskrivit någonting omkring. Stärka identiteten i den nya kyrkan. Att utrusta medarbetarna för att vara en kyrka som gör skillnad i ett samhälle med snabba förändringar. Och stärka gemenskapen för att bli en rörelse där Jesus Kristus får möjlighet att förvandla mig, dig och världen. Den närmaste timmen är tänkt att du ska få lite mer kött på benen om vad de här olika delarna är tänkta att innehålla. Från de som har varit och jobbat med det i olika arbetsgrupper. Du som inte har anmält dig
men också till dig som redan har anmält dig. Kan det här vara lite nya input? Och du har ju möjlighet fortfarande att anmäla dig eller anmäla om ett par dagar till. Jag ska lämna över ordet nu till Hans Noreliusson, som sitter här, som är anställd både GF och Bilda för att vara projektledare i det här projektet Medarbetarlyftet. Ja, det var jag som var Hans, och jag har kommit upp nästan med ett lyft här. Det är många som har trillat i trappen. Tänkte vi köra någon symbolbild här från början, att lyfta upp varandra hela tiden här, men det har klarat sig. Många har kommit hit och, jaha, det är du som skickar massor med mejl. Ja, det är jag. Tycker det är kul. Det är kul att ni läser dem också. Och framförallt använder er. Det praktiska ska jag ta senare. Jag ska släppa fram lite kollegor alldeles strax här, men en kort liten introduktion hur jag tänker om lyftet, medarbetarlyftet. Min fru, som en del känner, Gunnel Norelsson, hon gillar ett program som inte jag brukar titta på. Det heter Gör om mig. Torsdagskvällar någon gång vid 6:30-7-tiden. Hon tycker det är fascinerande att se hur människor kan förändras. Och det kanske inte är för sminkets skull eller nya kläder överhuvudtaget, utan det kan också förändra människor inifrån. Få en ny identitet på olika sätt. Jag brukar gå förbi, vi ses ju inte så ofta, men hon är där förresten. Det är inte hon i fallskärmen. Man är en bild från Teneriffa där de finns just nu. Och det var ett lyft att få vara där. Men att sitta en sån där har jag aldrig gjort. Men när man kommer upp en sån där, kan jag tänka mig, då får man lite annat perspektiv på tillvaron. Och jag tror att det här, att vara på vinterkonferens, det har fått annat perspektiv på tillvaron. Att komma från nord och öst och väst och syd, eller var man nu kommer från, och få träffa andra människor. Man kanske är ganska mycket ensamarbetare. Man sitter på sin pastors expedition, eller man klinkar på sitt piano i någon missionshus eller i någon större kyrka eller någonting överhuvudtaget. Men att bara få ett nytt perspektiv, och som Else-Marie sa, att få lyssna på andra och få dela med sig kanske av något själv. Någon fråga här vid disken igår, var kom de här orden ifrån? Följa, möta, lära, tjäna. Det är ingenting som man bara, någon som har spelat alfabet eller, och så blev det så där. Det tror jag inte. Jag vet att det har varit en lång process att få fram de här orden. Och jag tycker de är bra. Perspektiv är ett av våra ord som vi jobbar med på studieförbundet Bilda, där jag hör hemma annars och jobbar med personalutbildningar och ledarutbildningar. Där är det perspektiv, samspel och frizon. Och de gick inte på en kvart att få fram. Det var ett år eller någonting vi jobbade med de där orden. Och det var nyttigt. Men perspektiv, det kanske var därför jag valde det här också, att det finns ett annat perspektiv att se när vi kommer mötas också i medarbetarlyftet. Vad händer med dig, mig själv? Vad händer med dig, församlingsfolket, distrikts- och regionsexpeditioner på Alvik eller Rikumenia eller var det nu kan vara stans? Vad händer med vänner, familjen? Vad händer internationellt? Vi har hört många internationella perspektiv under den här konferensen. Nu är lite suddigt i mitten, men en kyrka för hela livet, där mötet med Jesus Kristus förvandlas mig, dig och världen. Plus NND. Jag är ingen teolog. Jag är kristen i alla fall. Och gift med en pastor, det är inte så illa. Och om man lägger till de här bokstäverna, det är ju en ände, ND. Vad händer med ett andeperspektiv bland orden? Om vi lever ett följande perspektiv, ett mötande perspektiv, ett tjänande perspektiv eller ett lärande perspektiv. Vad händer med oss då som församling, som samfund?
att få in det. Det är inte den teologiska kanske delen, men det är inte fel av mig, säger anden heller. Eller lägger till bokstaven RE bara. Att bli en tjänare, att bli en lärare, att bli en mötare, att bli en följare. Vad innebär det om vi får med oss det i hela det här nya som vi försöker bygga upp? Att förändra mig, dig och världen. Så lite mer praktiskt kommer sen hur det kommer till. Men nu ska ni få höra, vad innehåller de här inriktningarna? Följa, möta, lära och tjäna. Och vad är det för spår som ni har valt? Vi hade som mål att det skulle komma 300 anmälningar innan vinterkonferensen är slut. Det är 297 ikväll, eller igår kväll. Så det är, så ni vet, disken står uppe, men det tar vi sen. Så att nu ska ni få höra lite grann till att börja med om följa. Så Thomas Hammar, som är en av dem som har varit med i arbetsgruppen om följa. Jag måste ju följa. Jag är annars också koordinator i temaområdet lärjungaskap. Gemensam framtid vill vara en lärjungakyrka. Det framkommer ju och framgår ju ganska tydligt i den vision och den strategiska plattform och i teologisk grund som har kommit fram. Vi vill vara lärjungar. Vi vill göra lärjungar och vi vill också forma lärjungar. En av de första böckerna som vi fick läsa som litteratur när jag började på teologiska seminariet för att utbilda mig till pastor, det var Dietrich Bonhoeffers Efterföljelse. Och jag har tänkt på det efteråt, att jag tror att det var en viktig signal. Att om ni vill bli pastorer och om ni vill göra andra till lärjungar, då måste ni själv vara lärjungar. Och alla vi medarbetare, vi är ju lärjungar. Och under vår vandring med Herren så har vi ju fått uppleva rikedomen och glädjen i detta. Men vi har ju också kunnat känna igen oss i de första lärjungarna många gånger. I deras frågor, i deras tvivel, i deras längtan, i deras omognad, i deras svek, i deras upprättelse och när man får förlåtelse och förnyat förtroende. Och vi har märkt att man behöver ständigt förnyas i sitt lärjungaskap. Man behöver ständigt växa, man blir aldrig färdig som har framkommit här. Man behöver ständigt lyftas. Och det är därför som vi har ordet följa i medarbetarlyftet. Vi behöver ständigt lyftas. Och det här är ju en möjlighet för dig och mig, alltså att lyftas i vårt lärjungaskap. Och den här sången vi sjöng här allas sist om att leva nära dig, det är precis det handlar om ju. Och vi är då en grupp som har fått förtroendet att jobba med det här i medarbetarlyftet. Det är Liselott J. Andersson, evangelist. Det är Claes Johansson, distriktsföreståndare. Och det är Magnus Sterngård som jobbar på Ekumenia med barn- och ungdomsfrågor. Ni får gärna ställa er upp om ni finns här så folk ser er. Magnus står längst ner där och så ser jag inte de andra här. Där är Liselott. Hon är över alla andra. Ja, det är bra. När vi diskuterade vad är det för inriktning, vad vill vi med det här, så kände vi först, vi vill ju att det ska handla om vad är det att vara lärjunge idag. Och sen så tänkte vi på vad de här olika spåren och inriktningarna skulle vara utöver det. Och då kände vi att det måste vara någonting som berör vår inre människa, vår egen andliga tillväxt och relation till Gud, men också hur vi kan relatera, nå ut med evangeliet till vår tids människor. Och då kom vi fram till det här som nu Hans, hoppas jag, lägger upp på väggen här.
Vi har alltså kommer att vara under, i mars handlar det i första hand om då på Södra Vätterbygdens folkhögskola och Härnösands folkhögskola. Och under en dag på varje ställe. Och där har vi som huvudföreläsare för det här temat att vara lärjunge idag Magnus Malm i Jönköping och Karl-Olof Hultby, evangelist i Härnösand. Båda två med mycket erfarenheter av detta med lärjungaskap och att möta människor i vår tid. Och det är vi jätteglada för. Sen utöver detta så har ju ni fått eller ska välja olika inriktningar under det här området. Och det är de här, att vara kristen i en mångreligiös värld. I Jönköping så kommer Karin Wiborn att hålla i det. Det är någon slags input och seminarier. Och i Härnösand kommer Fred Nilsson att hålla i det. Och det handlar om det här, ni har fått detta i utskick, men jag läser ändå under texten. Vårt samhälle blir allt mer komplext. Hur lever vi ut vår kristna tro både i mötet med sekulariseringen och i mötet med andra religioner? Går det att både evangelisera och ha en dialog? Hur kan vi vara frimodiga och sanna i vårt kristna vittnesbörd? Och samtidigt visa respekt mot det som tror annorlunda än vi. Det är en inriktning. Det andra handlar om min egen kallelse, en förnyad kallelse. Claes Johansson håller i detta. En gång upplevde jag kallelsen till tjänst som pastor, diakon, missionär, musiker, ungdomsledare. Brann av iver att föra ut evangeliet i ord och handling. Men hur känner jag det idag? Vad har livet och tjänsten gjort med min tro, med glöden, med engagemanget? Hur ser Guds kallelse till mig ut nu? Är det annorlunda? Och i så fall på vilket sätt kan man få uppleva en förnyelse i sin tjänst? Det kommer Claes att tala om på båda ställena. Det tredje är lärjungaskap bland unga. Vi vill ju ha in ett barn- och ungdomsperspektiv också. Det känns viktigt. Och därför kommer Magnus Sternegård från Ekumenia att hålla i det här, på det här området. Hur skapar vi miljöer där unga inspireras till att gå trons väg och utmanas till ett livslångt lärjungaskap? Där kristen tro gör skillnad i mötet med Jesus, sig själv och andra. Hur kan vi konkret arbeta med lärjungaskap bland unga i våra församlingar och föreningar? Det fjärde handlar om min eget andliga liv. Om någon törstar, Liselott J. Andersson håller på båda ställena. För att orka fortsätta tala om levande vatten behöver man få sina egna läppar fuktade. Var finns de trofasta källorna? Och vad gör jag om min egen törst försvinner? Vem vill inte kunna instämma med Paulus? Därför ger jag inte upp. Även om min yttre människa bryts ner förnyas min inre människa dag för dag. Kan det få vara en lärjunges bekännelse även år 2013? Och så det sista är svåret eller inriktningen under följa som ni kan välja. Hur pratar vi Gud med människor i vår tid? Ett viktigt ämne. Kan vittnesbörd om Jesus Kristus få en renässans i våra församlingar? Kan gemensam framtid bli en berättande kyrka och där alla medlemmar känner en lust att dela Kristus med andra? Hur är det möjligt? Och hur kan vi som medarbetare inspirera och hjälpa våra församlingsmedlemmar till detta? Jag tycker vi har fått till ett ganska bra, en bra laguppställning här. Och också område som jag tror berör oss alla och känns viktiga för oss alla. I det sista kommer Britta Hermansson att hålla i på Södra Vätterbygden och Elisabeth Öhman i Härnösand. Vill du bli lyft i ditt lärjungaskap? Anmäl dig till medarbetarlyftet och spåret följa. Tack för mig. Tack Thomas. Då går vi vidare. Ska vi se vem vi ska möta här. Utan, yes. Kom efter. Per Westblom. Varsågod. Jag följer Lasse i allt.
När han fegar ur så har jag mod. Vi färdas på den smala vägen. Och alla som har kört på en smal väg och ser att det kommer en bil emot den vet att det är livsviktigt med den där lilla fickan där det står ett M som betyder mötesplats. Och för oss i Bromma baptistförsamling, när vi skulle ge namn åt en hemsida för vårt utåtriktade arbete, så var det ganska självklart att vi skulle kalla det Mötesplats Bromma. För mötesplatser är livsviktiga och handlar om livet. Vi talar ibland om att bygga relationer. Och jag tycker inte om det uttrycket, ska vara uppriktig och säga. För det låter som om relationer var någon slags ingenjörskonst. Vi kan inte bygga några relationer överhuvudtaget. För relationer uppstår. De är oförutsägbara. Relationen med Gud uppstår. Vad vi kan göra som församlingar och som medarbetare, det är att skapa mötesplatser. Skapa möjligheter för människor att mötas. Skapa möjligheter för oss att möta Gud. Och jag tycker det är en viktig skillnad. Och det visar hur betydelsefullt det är att vi skapar just goda mötesplatser i våra församlingar. Och det är det som inriktningen möta handlar om, eller som den har fokuserat på för medarbetarlyftet. Att skapa mötesplatser. Och jag vill gärna att du lägger på alla fyra spåren på en gång. Och jag ska helt kort säga någonting om dem. Det finns femman också, ja. Nu står det ett tredje spår där med, men jag ska kommentera det alldeles strax. Man kan väl säga att två av de här handlar just om konkreta mötesplatser, medan de två sista mer fokuserar på vissa målgrupper och hur vi gör mötesplatser för dem. Och det fjärde, kompetensen som behövs för att leva i mötet och göra det meningsfullt. Och det första är formulerat som hela livet som mötesplats för Gud och människor. Och där vill vi utforska hur alla de platser som vi befinner oss på, och då tänker jag framförallt på människor som finns i våra församlingar, det vill säga deras arbetsplatser, där man är på sin fritid, på puben, som en del är kanske, på idrottsplatsen och i alla andra sammanhang. Hur kan det bli meningsfulla mötesplatser för relationer mellan människor och också relationen till Gud? Hur kan vi hjälpa varandra att skapa dem också utanför kyrkan? Men också hur kan vi göra mötesplatser i kyrkan där livet är utgångspunkten? Flera församlingar har börjat med något som heter kurs i konsten att leva och upplevt att det genererar samtal som blir djupt meningsfulla och som även om inte utgångspunkten handlar om kristen tro ändå mynnar ut i det. Livet som mötesplats med Gud och människor. Det andra handlar om någonting som vi känner väldigt väl och som många gånger i den frikyrkliga traditionen har kallats just för möten, att gå på möte. Gudstjänsten som mötesplats. Hur kan vi fortsätta att förnya och fördjupa den mötesplatsen så att den faktiskt leder till fördjupade relationer mellan oss som deltar i gudstjänsten och till vår Herre? Och där finns det ju en alldeles nyutkommen, ja den är inte så ny längre, men Gudstjänst som berör är en bok som har skrivits av Ulla-Marie Gunnar. Och har gjorts just med sikte på gemensam framtid. Och den kommer att vara en viktig utgångspunkt. Sen är jag lite osäker på om den här tredje verkligen blir av. Det får vi se, ja. För den handlar alltså om, skulle man kunna säga, nätet som mötesplats. Och de mer abstrakta mötesplatserna som ändå är
oerhört betydelsefulla för många unga människor. Hur får vi mer kunskap om det? Hur använder vi det? Och hur blir vi goda deltagare i de mötesplatserna? Alltså kommunikation och inkarnation. Och jag tycker att det borde vara en av de kanske mest betydelsefulla spåren inom möten. Men intresset har hittills varit ganska lågt. Så anmäl er gärna till det. För jag tror att det kan bli ett både viktigt och spännande spår att utforska. Sen det fjärde som handlar om X och Y-generationen och också för all del Z. Alltså hur skapar vi mötesplatser och hur kommunicerar vi med generationer som har ett språk som vi inte begriper? Vad händer till exempel när jag som tillhör generation X, som ibland kallas den ironiska generationen, förstår att han som pratar med mig, han menar vad han säger, han är inte ironisk. Och då fattar jag ju ingenting. Alltså hur ska vi mötas när jag är ironisk och han lever som Jesus säger, låt ert ja vara ja och nej vara nej. Det är ju jätteviktigt att vi som församling hittar en förståelse för det. Och nu är det inte bara de två generationerna utan en mångfald av generationer, en 17-åring och en 25-åring idag kan ha helt olika språk och utgångspunkter för sin kommunikation och sina relationer. Och det mynnar också ut i det femte och sista spåret som heter dialog och mångfaldskompetens. Det vill säga, hur hjälper vi varandra att stå ut med det som är främmande? Och inte bara stå ut med, utan att omfamna det. Att kunna möta den som säger någonting som jag tycker är fullständigt tokigt, utan att bara med ryggmärgsreflexen förkasta det, utan att försöka förstå. Hur kan jag leva i dialog med människor som har helt andra värderingar och en helt annan tro än jag själv? På ett sätt som gör att det inte bara blir, eller helst inte alls blir, konfrontation, utan dialog. Där vi kan möta varandra på ett respektfullt sätt. Jag vet att det jag säger låter slitet, och samtidigt så vet jag att det är någonting som vi ständigt måste återröra. Att kunna lyssna inom församlingen och med människor i vårt samhälle på sånt som går på tvärs mot det som jag själv tycker, det som jag själv känner och det som jag tycker är viktigt. På ett inlyssnande och respektfullt sätt. Och uppleva vad som sker i det mötet. Och min egen erfarenhet är att det är något fantastiskt. Alla de här fyra är viktigast. Och därför vågar jag säga att inriktningen möta är viktigast av alla fyra. Välkomna att delta i den här spännande inriktningen. Och i Jönköping kommer det vara Josefin Arrhenius som är huvudinledare. Be till Gud att hon får ett barn som accepterar det. Och i Härnösand kommer det vara Joakim Hagerius. Inga nya barn vad jag vet. Tack Per. Då tar vi nästa. Vi följer ordningen som är på rollappen. Då är det alltså lära Ola Rittner. Kommer du ihåg när du lärde dig något viktigt? Att jag har lärt mig en hel del viktigt, det har jag konstaterat när jag ser i backspegeln. Jag tog mig upp för trappan, jag kunde gå. Någon gång lärde jag mig att gå. Och det har ju påverkat mitt liv. Men jag kan inte säga, när lärde jag mig att gå? Jag har kunnat sitta och läsa de här raderna här framme. Och jag kommer ihåg den dagen jag lärde mig att läsa. En mycket pedagogisk fröken hade jag. Det kommer jag ihåg. En del av det vi kan, det vet vi när vi lärde oss. Annat har vi ingen aning om när vi lärde oss det. Och ändå har det så stor betydelse. Och så är det väl också med saker som tron handlar om. En del av det som är djupt och viktigt i vår tro har vi ingen aning om när det kom till oss. Hur vi deformade i oss. Och andra saker
kanske vi kan hänvisa till när vi lärde oss det. Kanske rent av sånt som inte alls har betydelse för vår tro idag. Jag har förmånen att få jobba på Ekumenia som utbildningskoordinator och ägna mycket av min tid åt frågor kring det här med att lära. Och ibland så tänker jag till och blir fascinerad av det sammanhang jag får finnas i. Några av er kanske kan gå hem i sin bokhylla och hitta någon bok av pedagogen Paulo Freire. När jag har några sådana böcker hemma och tittar på dem och tänker, det här är ett fantastiskt inslag i den pedagogiska världen i Sverige som då Missionsförbundet har varit med och bidragit till. Om man gör en sökning på nätet på Paulo Freire så kommer namnet upp i en rad olika sammanhang, skolor och olika sammanhang i Sverige där man på något sätt hänvisar till Paulo Freire. Och då tänker jag, det var Missionsförbundet som introducerade honom här i Sverige tillsammans med bokförlaget Gummesson. Det var kyrkan i Sverige, Missionsförbundet då, med och har format pedagogiken i Sverige. Det tycker jag är spännande. Flera av er går omkring med de här snoddarna och Bilda har funnits med här och finns med här och finns med i medarbetarlyftet. Och jag kan inte låta bli att tänka ibland när jag tänker på Bilda och tänker, jag har förmånen att jobba på Ekumenia som utbildningskoordinator. Ekumenia bildades av tre organisationer, SMU, SBUF och MKU. De tre organisationerna som en gång startade Bilda, det var ungdomsorganisationerna. Därför att bildning och lärande, såg man, det är viktigt. Att arbeta med bildning och lärande är viktigt och har alltid varit viktigt för kyrkan. Och vi som var med på morgonandakten läste ju här ur Matteus 28. Och där säger Jesus, och lär dem att hålla alla de bud jag har gett. Redan tidigt talar Jesus om vikten av att lära. Och vi talar ju om oss ibland, och Thomas nämnde det, om det här med lärjungaskap. Och lärjunge handlar ju inte först och främst att vara färdig, tvärtom. Lärjunge handlar ju om att vara i ett lärande. Att lära är en del av vad det handlar om att vara en troende och handlar om att vara kyrka. Min upplevelse är att vi många gånger när vi pratar om det här med lära pratar om vad. Vad är det vi ska lära? Men allt för sällan pratar vi om hur vi ska lära. För lärande handlar inte bara om vad utan också hur vi ska lära. Och det kommer vi att tala en hel del om i spåret lära. Huvudföreläsare i både Lidingö och Karlskoga är Björn Widel. Som utgångspunkt för föreläsningen och för arbetet har vi den här boken som Björn har skrivit. Att se är att lära. Det handlar om hur kan kyrkan bli och vara en lärande miljö? Hur arbetar vi som finns i kyrkan med lärande? Både vårt eget lärande. Hur lär jag av det jag gör? Hur lär vi av varandra? Men också, hur är jag pedagog i de sammanhang jag finns i? Hur fungerar jag där? Och fyra spår finns det i under inriktningen lära. Det första
kommer Björn Widel att inleda. Hur blir församlingen en lärande miljö? En församling som är en unik miljö med alla åldrar och många olika utbildningsnivåer och olika livssituationer. Hur skapar man en lärande miljö i det här sammanhanget? Där vi alla kan bidra med våra liv och våra erfarenheter. Det andra spåret. Konfirmation för unga och för vuxna. Att arbeta med konfirmandarbete är ganska självklart för många av oss. Och där finns det på många olika sätt upparbetade former. Och i vissa fall så har man skapat former för också de vuxna som vill gå någon form av liknande konfirmandarbete. Vi har hört en del om Alfa här inne, och Alfa är ju ett sätt att forma en modell för ett vuxet lärande. Men finns det fler, och hur kan man forma ett lärande liknande konfirmandarbete? Det finns ju i vissa delar av vår kyrka, katekumenatet, en form av lärande för vuxna. Ett tredje spår, relationen mellan lärande och tro. Hur kan man lära, och kan man lära sig att tro? Eller kommer tron först och sen lärande? Hur hänger tro och lärande ihop? Hur kan vi skapa en miljö där både hjärta och hjärna får plats och kan stimulera varandra för vår utveckling? Och det sista spåret, interkulturellt lärande. I det mångfaldssamhälle vi lever i, hur kan vi lära oss där vi har olika livsförutsättningar, olika historier? Hur kan våra olika lärstilar stimulera oss tillsammans? Hur kan vi använda den mångfald som finns i vårt samhälle? De olika spåren kommer att inledas av. Det första inleder Björn Widel. Det andra spåret av konfirmation inleder jag, Ola Rikner. Det tredje spåret inleder Anki Falk, så ni som kände här i måndags, vad synd att hon inte var här. Då har ni en möjlighet att vara med här och lyssna till henne då. Och det sista, Torbjörn Bådagård inleder det. Välkomna med att vara med i spåret lära. Tack Ola. Då har vi en inriktning kvar. Och då hälsar vi välkommen Christer Delander. Varsågod Christer. Christer Delander, koordinator i temagruppen samhälle. Ja, det var en otydlig text här. Men det är ett citat av Jesus Kristus från Matteus evangeliet. Den som vill vara stor ska vara det andras tjänare. Och inte heller människosonen har kommit för att bli tjänad, utan för att tjäna och ge sitt liv till lösen för många. Tjäna är ju ett ord och en kännetecken för oss som kyrka, för oss som församlingar och för oss som individer. Och frågan är, hur kan vi tjäna? Hur vill Herren att vi ska tjäna i vårt närsamhälle, i våra regioner, i vårt land och utöver vår jord? Det här har ju väldigt nära med visionen att göra, att vi får möta Jesus Kristus och förvandlas, jag, du och världen i det mötet. Hur ska det förvandlingen ske? Hur ska det tjänandet ge? Och vi har fem stycken spår i inriktningen tjäna som man kan välja mellan. Vi kan ju titta på första spåret. Diakoni i församlingens närsamhälle. Hur kan tanken med det här spåret är att man ska kunna få hjälp och utveckla och se hur kan vi göra en omvärldsanalys i våra församlingar, i de samhällen och sammanhang som vi står i
för att förstå hur samhället fungerar, vilka behoven är, vilka resurser som finns i församlingen och hur vi med Guds hjälp kan tjäna i närsamhället. Det handlar också om relationer till arbetsliv där i närsamhället, men också i regionen där vi finns, hur vi kan samarbeta med polis inom kriminalvården. Det handlar också om hur vi kan tjäna och samverka med pastorer på sjukhus, hemsjukvård och på fritidsgårdar och föreningsliv. Hur kan vi relatera till vårt närsamhälle och vara tjänande? Det som vi har förstått är det som skapar trovärdighet för oss som kyrka. Inga Johansson kommer vara spårinledare för det området. Då tar vi titta på spår nummer 2. Det handlar om att förstå människor från andra kulturer. Här är en bild från Bromma baptistförsamling med en kongolesisk familj som tillhör oss som medlemmar. Och från ett besök i Japan. Och det handlar om hur ska vi kunna förstå människor från andra kulturer som kan vara så annorlunda. Jag kom en gång i Kongo cyklande på min cykel till en by. Vi skulle starta bibelstudier i den byn. Och det var en barn som såg mig och gallskjutande sprang iväg. Och jag hade absolut ingen aning. Bakom detta gallskjut låg en kultur som jag inte hade förstått förrän senare. Där man tänker sig i bantofilosofin att när man dör och varit en god människa så kommer man till dödsriket och förlorar sin färg. Hur tror ni då att afrikaner uppfattar de första européerna när de kom? Det förklarar en del av reaktionerna. Det är kulturförståelse. Varför skrek den här ungen? Jo, därför föräldrarna har sagt att du får inte skolka från skolan. För skolkar från skolan så kommer den vita mannen att ta dig. Och så kom jag cyklande. Det är lite knepigt att få en relation till den här stackars ungen. Men det har med kulturförståelse att göra. Vi måste förstå hur människor tänker för att kunna relatera till dem. Varför är det så många projekt som havererar i missionen? Därför vi inte förstår kulturen. Varför har vi svårt att relatera till människor och andra kulturer i våra församlingar? Därför vi inte förstår kulturen. Det räcker inte bara med språk, det handlar om kulturförståelse. Det här handlar om hur vi ska kunna jobba både i mission och i församling med en kulturförståelse. Och det är Kristin Bäckman och det är Anders Hovemyr som kommer att vara konsulter och spårinledare här. Experter när det just gäller det här området. Mycket spännande spår. Nu tar vi spår nummer 3. Freden börjar i ditt kök och får globala konsekvenser. Fred är inte någonting du jobbar med långt borta. Som FN och andra håller på att prata om och jag kan kritisera och ha synpunkter på. Nej, när du är med din fru och dina barn i ditt kök och ditt hem. Och hur ni hanterar era konflikter, era relationer. Det är där freden börjar. För precis hur du hanterar de konflikterna är det som vi måste föra vidare till våra församlingar. När vi har olika åsikter och konflikter. Och det är precis det man måste göra i kommunal nivå, i nationell nivå och global nivå. Det är samma sak. Det är samma käbbel i FN, kan jag lova er, som era kök. Så ni kan bidra med att jobba fram hur vi kan hantera konflikter i vår egen privata liv, våra församlingar. Och så får vi det vidare. Och jobbar även globalt med era erfarenheter från köket. Och så händer det, förändrar världen. Det är väl inte dumt va? Spår nummer 3. Freden börjar i ditt kök. Nummer 4. Kyrkans roll i samhället. En profetisk röst. Våra bildarsamfund växte ju fram i en situation av social misär. Man mötte och utmanade den situation, den fattigdomen, det missbruket och det klassamhället som fanns. Och så fanns en annan väg. Folkrörelsen växte fram, kyrkorna växte fram. Sverige blev till som nation tack vare bland annat frikyrkorörelsen som vi har som arv. Hur ser våra utmaningar ut idag? I den politiska situationen, den samhällssituation som vi har i närsamhälle, i regioner och i vårt land och globalt. Vilka utmaningar har vi idag och hur möter vi dem? Det är det vi ska ta upp när det gäller kyrkans roll i samhället, den profetisk röst.
och titta närmare på det. Här kommer Ida Hennedal att vara inledare spårföreläsare. För övrigt säger det på freden som jag pratade om tidigare. Det är Sofia Kalmin som ska vara inledare. Det är inte dåligt. Ni missar henne här, men där får ni träffa mer av henne. Ja, men då tittar vi på spår nummer 5. Omställning för ett hållbarare liv. Hållbarhet är någonting som kommer mer och mer. Vi lever i samhällen och vi lever i situationer där vi inte mår bra. Vi är stressade, vi är jäktar, vi hinner inte landa i oss själva. Och vi mår dåligt. Många av oss. Både vi som medarbetare, våra medlemmar. Finns det ett sätt att hinna hitta tillbaks till ett hållbarare liv? Där jag själv kommer i balans med mig själv, med min Gud och med min omgivning. Och det är väldigt tydligt att den här omställningen till hållbara liv är ju också kopplat till ett hållbarare värld. Och just den här frågan ska vi titta på nu. Det finns en rörelse i Sverige som växer fram som heter omställningsrörelsen, som växer mer och mer. Som tillsammans med Brommadialogen och andra som pratar om ett rimligare liv också har konferens den 26 januari i Stockholm i Emanuelskyrkan. Hur vi ska hitta ett rimligare liv för en rimligare värld. Sven Jansson kommer vara spårföreläsare här. Och det handlar om hur vi kan jobba för att få må bättre, hur vi kan leva för att vår värld må bättre. Och i närsamhälle, i regioner och sen även globalt. Det är de 5 spåren i inriktningen tjäna. Välkomna. Och ni som inte anmält er till medarbetarlyftet, gör det idag. Ni får inte åka hem annars. Kommer jag att säga sen på slutet också. Ja, det här var en svepare över 4 inriktningar och ett antal spår. Och nu förstår jag att hjälp, jag måste nog byta. Eller hur var det nu? Ska jag vara nöjd med det jag har valt? Men hur ska det här gå till praktiskt överhuvudtaget? Pedagogiskt? Hur får vi ihop det här? 300 som anmält sig hittills. Kommer säkert 50 till i eftermiddag. Men jag ska försöka på några minuter förklara hur ska detta gå till. Kanske. Bara kort vilka det är, så hur vi organiserat själva medarbetarlyftet. Det finns en styrgrupp, jag nämner inte vilka, man är representanter både från GF Ekumenia och Bilda i sig. Det finns 4 arbetsgrupper, det har varit representanter, en av de här, ungefär 4 personer i varje. Och det är från både GF Ekumenia och folkhögskolan representerar i de grupperna. Och sen finns Bilda med personal, kommer finnas med mer, ännu mer aktivt under året och de, än så länge 4 folkhögskolorna. Sen kopplas det på även med THS och kanske fler också så småningom. Den pedagogiska modellen, jag stod och pratade med någon här igår kväll efter någon samling. Ja, hur känns det här i kroppen, frågade jag en person jag känner bland pastorerna här. Ja, det är mycket nu att hålla reda på. Men hur blir det när jag kommer hem? Är skrivbordet fullt? Väntar frugan? Eller hur ska jag smälta det här? Ja, det är fantastiska bra grejer jag varit med om. Men hur ska jag ta vara på det här, allt jag varit med om? Och då tror jag att medarbetarlyftet kan vara en hjälp på detta. Bara den korta upplägget under året med medarbetarlyftet, så ni ser det på en visuell bild. En del har vinterkonferensen han fixar jag först, så är det klart. Men det här är ju en del, mjukstarten på medarbetarlyftet. Men sen har vi 100 personer till som har valt medarbetarlyftet som inte är med här. Det är kollegor hemma som kanske inte har haft möjlighet att vara med här, men de vill vara medarbetarlyftet. Men vi ska se till att de kommer med på spåret, som man säger så. Men det är en kursdag då, som jag har hört i vecka 11. En på måndag, en på tisdag, en på onsdag, en på torsdag. Och det står ju allt i de här nyhetsbreven med tider och allt sånt där. Men det kommer senare på en bild också. Sedan jobbar man i små grupper som man ska förklara hur de jobbar. 5-7 personer som har valt just det spåret.
Sen träffas vi igen i vecka 39 och 40 som ni har tider och platser för. Också inom sin inriktning och sitt spår. Men man får också lite input från de andra spåren som inom den inriktningen under den. Och det finns också nyhetsbrev och liknande. Man fortsätter under hösten i sin basgrupp. Och sedan är det ett kursdygn. Då är det en övernattning också på de motsvarande fyra folkhögskolorna som är under våren. Ja, inte exakt datum man kommer få det, men det är vecka två, samma tid som är nu den här veckan. Men ni ska få reda på mer. Så är, då tror jag att man har chans att bearbeta det här som man varit med här man hela vägen. Så det blir inte bara, ja, nu har vi varit här, utan man får fortsätta. Och ibland har det varit lite för blandat ihop de här svåra inriktningarna. Men varför övertydlig då? Inriktningar, det är de här fyra orden. Det är ni med på? Spåren, det är de här 4-5 spåren som finns inom varje inriktning. Basgrupper är 5-7 personer som kommer hålla kontakten under hela året sen. Hur ska vi då jobba i basgrupperna och hur blir de till? Det är inte 15 januari än, det kommer vara lite pyssel med Excel-listor och sånt där annat. Men vi ska försöka, jag vet inte hur man har anmält riktigt, men vi ska försöka formera grupperna så att de är hyfsat nära. Nära är ju lite olika var man bor någonstans i Sverige. Träffas fysiskt nära, om det är möjligt. Man kan den lilla gruppen kanske åka gemensamt, men det är något distrikt och region bilda, kanske ordna någon föreläsningskväll eller någon temagrej eller det är någon bra film som man skulle se i den här gruppen. Åk och gör det, om det är möjligt. Ni kanske ändå har någon distriktssamling eller regionsamling, vad det heter, och lägg på några timmar på den och så träffas ni. Är man då, sätter vi oss ner. Då är vi ändå där, så boka inte in, försök att använda den tiden som redan finns inbokad. Åh, hur ska jag hinna med det här? Men var lite smarta. Men så är det en träff i en församling. Men vi tar en fysisk träff i vår församling, i vår lilla grupp. Då får ni också uppleva, då får ni som jag börjar med här på morgonen, ett nytt perspektiv. Bara se en ny lokal. Alltså de bara har 100 kvadrat. Vår församlingssal, där får plats 2 stycken i den här lokalen här inne. Vi har 70 sittplatser i vår kyrka. Ja, det är ett annat perspektiv att se, att bara få se en annan församling rent fysiskt och höra dess historia. Vi kommer ha som en grundmodell också att ha en studiecirkel på distans, att man alla finns med om det är de här spåren. Varje spår får en formell studiecirkel som jag ska förklara hur det kan fungera. Och det är ett komplement till att hålla ihop. Träffas man fysiskt och kanonbra, men det kan ju bli någon som bor i Östersund och någon bor på Gotland, och då kan man ändå hålla kontakten. Och ni bestämmer själva hur ni lägger upp er grupp. Det är ingen så här, vi kommer göra upp modeller, så här kan ni jobba. Och kommer få förslag som man ska snart gå igenom. Men det är inga sådana här direktiv, du vet, folkbildningen är fritt och frivillig. Har jag hört, eller hur? Och då formar man den som man själv vill, men det finns ändå hjälpmedel. Vad finns det för stöd till basgrupperna? Ska vi hitta på precis själv? Ni har fått teman och lite underfrågor. Alla de här föreläsningarna som är stora salen här. Tack Nils Brintusson och Ingvar. En applåd till dem som har filmat alla. Det är svårt att springa runt med en kamera i alla de här små andra seminarier, men alla grejer som har varit här inne finns upplagda sen så småningom med Nils försorg på Bild Online som ni kan tanka ner och se, kanske med de som inte har varit här och diskutera sen. Eller kanske använda det i din egen församling till någon kväll eller någonting. Det är inte riktigt klart än, eller hur Nils? Vi tar det sen. Det kommer finnas litteraturförslag till varje spår. Ja, men den här boken den kan ni kanske jobba med under. Det är som en vanlig studiecirkel, men den här boken har vi. Det kommer finnas massor med olika litteratur som ni kan
kommer få sen inför matchträffen. Resurspersoner. Tänk om vi kunde få den här personen att komma just till våra lilla grupp. Vi ska ändå ha någonting i våran församling som handlar om diakonalt arbete eller någonting. Då kan vi samlas där. Men samtidigt bjuder man in hela församlingen att vara med om det. Så får man det förankrat i församlingen också. Så det kommer finnas en lista med sådana resurspersoner och organisationer. Ni kanske vill ha dit. Bilda sjukhuskyrkan eller SKR eller vad någonting. Bjud in dem om det är möjligt. Det är inte bara ord. Vi har mött, jag missar själv konstnären här som målar de fyra inriktningarna. Ni har många konstnärer i församlingarna och organisationer. Ni har ny film, man kan inte bara det, uttaget, musik, det finns församlingsmusiker. Kanske det kommer en ny psalm genom medarbetarlyftet. En ny lovsång om de fyra inriktningarna. Inte vet jag, det är upp till er. Se inte bara orden utan se alla sinnen annars på olika sätt. Kommer finnas enkla samtalsguider, så här är bra att tänka på när man är online. Det här är bra att tänka på när man är i studiecirkeln. Talutrymme och tid och allt det där, vet att en pratar i taget, just som jag. Det är skönt. Och sen, ni som inte har provat på, jag vet att det är, Bild Online är en ny variant, men det är ett sätt, ett forum för att kunna ha sina dokument, ha filmer, ha musik, ha dokument som man jobbar med den spåren. Det finns även videokonferens i Bild Online, så att skulle någon inte kunna komma till det här stället så kan man koppla upp sig och ha kontakt med den personen också. Går att prova här ute. Så här kan det se ut. Rent, jag tog en skärmdump bara häromdagen. Sitter här ute också. Nu ska vi inte gå in på hur det fungerar, men att så kan det se ut på, då står det tjäna diakonat och säga har ni den lilla gruppen för er själva och diskutera där inne. Och bara kort till sist, repetition var de här platserna var. Det står ju på alla affischer och nyhetsbrev och hemsidor och annat då. Men där har ni en sammanfattning, det är ju direkt från nyhetsbrevet. Jag repeterar inte, utan läs nyhetsbreven och affischer. Om ni undrar vilka alla namn, ja, det är väl lite smått det här, men det är också direkt därifrån. Så att vilka som medverkar på de olika ställen i mars, sen blir det nya grejer i september och vidare. Någon har kommit fram och frågat mig, men hur var det med datumen? Det här är, vi har inte bestämt platsen. Vi ville avvakta och se hur ni anmäler er. Är det väldigt många från västkusten som har valt möta? Då klart, då lägger vi en av träffarna i Göteborg eller något åt det hållet eller Borås eller vad det kan vara för något. Så det jobbet ska jag göra nästa vecka. Får se och få ihop det här, hur det ser ut. Men de datum som ni får lära, lära kommer vara onsdag 25-9, tisdag 1 oktober, torsdag 3 oktober, någonstans i Sverige. Så får ni åka på det som hör ihop och så får ni läsa det. Så, det är preliminärt, sen kanske någon inte blir av det, får vi se. Januari, vecka 2 motsvarande, runt 8-9 januari. Men det är också lite grann hur många som har valt och var det finns bo, för det är dygn då, så det är boende också. Återkommer i början på februari. Tillbaka till den här bilden. Perspektiv på tillvaron. Jag hoppas att du ska genom medarbetarlyftet få ett nytt perspektiv och ge andra ett nytt perspektiv. Hur ser vårt kristna liv ut? I de tjänster vi står, hur ser det ut i våra församling, institutioner, organisationer? Kom upp lite grann i luften, out of the box eller vad det heter. Det är väldigt nytt att stå 1,5 meter. Jag är ju van att vara på 2 meters höjd ungefär när jag går nere. Men nu är jag faktiskt 3,5 eller någonting. Att få stå här uppe, det är ett nytt perspektiv. Jag ser era ansikten men jag vet inte vad ni heter och så här, men att byta positionerna är nyttigt. Jag tror att medarbetarlyftet har ett stort syfte att byta perspektiv.
Solen går upp och ner ibland. Men om vi har ett perspektiv på att perspektiv på himlen med fötterna på jorden, så tror jag att det är ganska bra syn på hur man kan se på hela medarbetarlyftet. Vi siktar mot himlen, men det är alla har fötterna på jorden under tiden att stå stabilt i det vi håller på med. Sista nyhetsbrevet som gick ut för några veckor sedan hämtade jag från det här magasinet som har kommit upp, det nya som GF har gett ut, eller vi tillsammans, där kyrkoledarna är intervjuade. Och där det står så, det var Sofia Kamenin som hade sagt just det här. Lyftet av här byggkranen, om man lyfter en sån annars, det räcker ju inte att, jag inledde det här med att göra om sig, det räcker ju inte att lyfta ena hörnet och höja upp den här. Den fastnar ganska snabbt. Vi måste lyftas tillsammans, oavsett var vi jobbar. Landsbygd, storstad, nationellt, region, bilda eller var vi någonstans. Vi måste göra det ihop. Och man tar en liten bit i taget. Om du såg första bilden så var den här ganska ihoptryckt. Den växer under tiden. Välkommen att använda dig. Så kan vi börja bli över 300. Så gör vi medarbetarlyftet tillsammans. Tack. Och eftersom vi har tid på oss. Hela den här konferensen har varit bön före konferensen. Det har varit mycket bön under konferensen. Och det kommer att bli bön efter konferensen också. Men jag vet att Alf Englund kommer fram och att vi ska be tillsammans för medarbetarlyftet. Så att det inte bara blir en grej så där som vi... Ja, men det var en bra utbildningsgrej. Utan det här är faktiskt för att förändra mig, dig och världen. Det är det jag går ut på. Jesus... Du som känner oss, du som har kallat oss till tjänst, du som vet om våra glädjeämnen men också våra besvikelser, du som har lovat att vara med varje dag. Vi ber nu inför framtiden. Var med oss när vi kommer hem till de orter där vi finns. Hjälp oss att kunna ta med det vi har fått uppleva de här dagarna. Men låt oss också bli inspirerade att gå vidare. Jag tackar Herre för att du har lovat att vara med varje dag. Att du vill följa oss. Att du vill möta oss. Du vill lära. Och du är den som tjänar det. Jesus, inspirera oss att säga ja till dig och säga ja till den värld vi finns i. Att kunna få vara en del av det samhälle och också förmedla evangelium. Herre, låt oss med glädje gå in i medarbetarlyftet och känna att vi gör det här för vår världs skull. Herre, låt oss säga ja till att vi vill följa dig. Säga ja till att vi vill möta dig och vi vill möta den samtid där vi finns. Säg att ja till att vi vill lära känna dig mer men också lära oss saker på olika sätt. Ja Herre, låt oss också säga ja till att tjäna och vara dina tjänare med glädje och tacksamhet. För det. Nu vet jag inte om kort så här. Vi kommer finnas som har stått här uppe och pratat lite grann runt här. Har det några speciella frågor som finns medarbetarlyftet? Om man vet, yes, nu har jag bestämt mig. Nu ska jag kryssa i hjärnan så står det en dator och välja det direkt. Annars gör ni det på tåget hem. Så att vi finns där ute som finns med i arbetsgrupperna och
ta emot lite frågor så här. Nu vet jag inte om det är Kurt eller Ulla-Marie eller någon, Anders Marklund. Annars så fikar vi. Ni får 5 minuter över, det är lite extra tid. Och så är det samling här igen klockan 10:30. Halv 11 börjar vi här igen.